Det finns många skyltar att hålla koll på i trafiken och det är viktigt att veta vad de betyder så att du som förare kan följa reglerna utan att tappa fokus från att köra bilen på ett säkert sätt. Därför har vi gjort en video med några skyltar som är lätta att blanda ihop, där vi förklarar skillnader och hur du som förare ska anpassa dig efter dem. Hastighetsbegränsningar. Hastighetsskylten är en förbudsskylt och anger den högsta tillåtna hastigheten. Rekommenderad lägre hastighet innebär att det inte är lämpligt att köra snabbare än den rekommenderade hastigheten visar. Rekommenderad högsta hastighet sätts upp när trafikförhållanden gör att det inte är lämpligt att köra snabbare än vad märket visar. Skyltarna är en rekommendation och du uppmanas att följa dem, men du måste inte. Oavsett vilken hastighetsskylt som visas så ska du alltid anpassa farten efter väglag, sikt och trafik. Varning för ojämn väg eller farthinder. Varning för ojämn väg anges där det finns ojämnheter eller skador i vägen. Varning för farthinder anges där det finns en anlagd upphöjning i syfte att få trafik att sakta ner. Det finns också varning för farthinder som anges där det finns en grop som anlagts i syfte att få trafiken att sakta ner. Oavsett vilken typ av hinder eller skada som kommer i vägen så bör du sänka farten och anpassa din körning efter väglaget för att undvika skador på bilen. Mötande trafik och väjningsplikt. Varning för mötande trafik betyder att du kan förvänta dig att få mötande trafik, ofta i samband med att enkelriktad trafik upphör. Placera dig rätt i körbanan och öka beredskapen. Väjningsplikt mot mötande trafik innebär att du inte får passera om det riskerar att hindra mötande trafik. Du bör stanna i anslutning till vägmärket eller där du inte står i vägen tills det är fritt för dig att köra. Mötande har väjningsplikt mot dig och placeras där mötande trafik ska lämna företräde. Skylten sätts ofta upp där det är för trångt att mötas, så trots att du har företräde så bör du vänta med att köra tills eventuellt mötande som redan kört in en bit på vägen har passerat. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Varning för fotgängare och barn. Varning för fotgängare sitter uppe vid sträcka där det finns många gående, antingen vid vägen eller som ska korsa vägen. Anpassa farten och öka din beredskap. Varning för barn anger att du kör in i ett område där det finns många barn på och intill vägarna. Sänk hastigheten och öka din beredskap ytterligare. Kom ihåg att barn inte har samma risk- och konsekvenstänk som vuxna. Motorväg och motortrafikled. Motorväg anges när du kör in på en väg anpassad för trafik med hög hastighet. Det finns inga korsande vägar och körbanorna i olika riktningar avgränsas med en mittlinjeremsa. Ofta finns det 2 körfält eller fler i vardera riktning. Motortrafikled anges också för en väg anpassad för trafik med högre hastighet. Det finns heller här inga korsande vägar, men till skillnad från en motorväg så finns det inte nödvändigtvis en mittlinjeremsa mellan körbanorna och det är inte ovanligt att det endast finns en fil i varje körriktning. En annan skillnad är att motorvägen har på- och avfarter, medan motortrafikleden ofta saknar påfarter och istället tillämpar väjningsplikt för trafik som ska köra in på leden.
Motortrafikleden har i vissa fall 2+1-väg under vissa sträckor. Förutom vissa skillnader i utformningen så omfattas motorväg och motortrafikled av samma regler. Datumparkering. Vid datumparkering styr dagens datum var du får parkera. Vid skylten datumparkering gäller den så kallade datumregeln. Datumregeln innebär att det är förbjudet att parkera på en sida av vägen. På udda datum är det parkeringsförbud på den sidan av vägen där husen har udda husnummer. På jämna datum är det parkeringsförbud på den sida av vägen där husen har jämna husnummer. Vid den här skylten får du inte parkera på dagar med udda datum. Vid den här skylten får du inte parkera på dagar med jämnt datum. Datumparkering är till för att underlätta snöröjning och gatusopning och bestämmer var du får parkera utifrån vilket datum det är. Regeln är mer förekommande i mindre städer än större och kan i vissa fall gälla hela eller delar av ett område eller en stadsdel. Det är alltid uppstyltat vad som gäller, så se dig om noga innan du parkerar för att undvika böter. Se vår video om datumparkering för att lära dig de olika skyltarna och dess skillnader. Svag vägkant eller hög körbanekant. Skylten varnar för svag vägkant eller hög körbanekant. Och precis som namnet avslöjar så förekommer skylten i situationer där vägkanten kan vara svag eller hög. Exempelvis kan det vara i samband med vägarbete eller på landsvägar. Är vägkanten svag ska du försöka att inte köra för nära kanten, då vägkanten kan ge vika och du riskerar att förlora kontroll över bilen. Risken är särskilt stor för större och tyngre fordon, men gäller även mindre fordon. Är vägkanten hög ska du även där försöka att inte köra för nära vägkanten. Om du ska köra på eller av en väg med hög vägkant bör du anpassa hastigheten för att undvika skador på bilen. Nedsatt syn och nedsatt hörsel. Skyltarna varnar för att personer med nedsatt syn eller hörsel är vanligt förekommande i området. Du kan förvänta dig att se skyltarna i anslutning till äldreboenden, vårdcentraler och sjukhus. Tänk på att aldrig utgå från att gående ser eller hör dig, speciellt inte när du kör i områden där någon av dessa skyltar sitter uppsatta. Öka din beredskap och visa större hänsyn till dina medtrafikanter.